klart att vi ska utöka vår verksamhet. Vi ska etablera oss så många ställen vi kan. Men det var ett konfliktrelaterat mord. Så det är okej? Okej eller okej, men det är förståeligt. Inom hemskulturen. Alltså jag vill ju bara därifrån. Jag gör bara som de säger, för jag kommer därifrån levande. Det är så jag tänker. Hells Angels, redan i namnet finns en motsättning. Änglarna i helvetet, avgrundens goda kraft. I mer än 60 år har den internationella organisationen sänt ut ett tvetydigt budskap. Hells Angels är bara en MC-klubb, säger företrädarna i intervjuer. Men i samma stund avtjänar mängder av medlemmar långa fängelsestraff för grova brott. Erfarenhetsmässigt så är det det som gör dem mest upprörda när man säger att de är en kriminell organisation. Utåt sett är Hells Angels ett brödraskap där alla ställer upp för varandra. Men medlemmar som inte anses passa in riskerar att bli brännmärkta och utslängda. Ja, det är en fruktansvärd händelse. Du är livrädd, du är rädd för ditt liv. Genom våld har Hells Angels byggt upp ett fruktat rykte. Samtidigt dyker de upp på antivåldsdemonstrationer. Genom 1%-symbolen tar Hells Angels avstånd från samhället. Samtidigt avslöjas många medlemmar för bidragsfusk. Jag tänkte bara fråga dig lite, vad gör du för någonting? Jag är sjukskriven. Hells Angels säger sig vända samhället ryggen. Parallellt ger sig nu medlemmar in i politiken. Så vad är myt och vad är verklighet? Och ligger det kanske i Hells Angels intresse att sprida både en vit och svart bild? Det var här allting började, på den skånska landsbygden, som gängkulturen på allvar fick fäste i Sverige. Det var ju mitten, slutet av 80-talet som Dirty Dregels, som då var egentligen ett raggargäng från början, började söka sig mot sfären av Hells Angels. Och det ledde ju till hela den utveckling som nu har sett de senaste 20-25 åren, att gängkriminaliteten har fått ett fäste i Sverige. Men det var här, ute på skånska landsbygden, som allting började. Så på den tiden tror jag inte man riktigt förstod sig på den problematik som det skulle komma att innebära. Man såg mer på de här enstaka individerna som då inte bedömdes som var och en för sig speciellt farlig eller speciellt grovt kriminella. Men det man nog missbedömde var liksom styrkan i det som sen organisationen skapade hos dem. Hells Angels grundades 1948 i San Bernardino, Kalifornien, USA. Till en början var Hells Angels en stökig MC-klubb som gick in för att provocera omgivningen. Men i takt med att nya medlemmar strömmade till förvandlades organisationen till en internationell kedja av likadana enheter, styrda enligt samma regler. Idag finns cirka 300 avdelningar i 36 länder. Till Sverige kom Hells Angels 1993. De före detta raggarna i Dirty Dregels i Malmö blev efter en rad attacker mot konkurrerande MC-klubbar upptagna i organisationen. Under 90-talet spred organisationen sig norrut, först till Helsingborg och sen till Stockholm. Där ska ju finnas fler Hells Angels-avdelningar. Stockholm kommer inte bli den sista avdelningen när detta är klart. Va? Och där är ju Göteborg och där är hela Norrland överallt, och vi ska etablera oss så många ställen vi kan. Idag finns 12 fullvärdiga Hells Angels-avdelningar i Sverige. Antalet medlemmar uppgår till cirka 200. Med ett 20-tal stödgrupper inräknade, som Red and White Crew och Red Devils MC, består den svenska Hells Angels-sfären av nästan 500 personer, alla män. Inom såväl de fullvärdiga avdelningarna som undergrupperna finns medlemmar som dömts för olika brott. Uppskattningsvis hälften av alla är i den bemärkelsen kriminella. Brotten varierar från brutala mord till välplanerade affärsprojekt. Ja, hejsan. Är det Jorma på Hells Angels jag pratar med? Ja, vem är som frågar? Jag heter Valdo Kask och är reporter på Strix Television. Vi pratar inte med media. Jag har inget att säga. Men du är från...
Under arbetet med det här programmet har TV4 sökt kontakt med ett flertal av Hells Angels olika avdelningar. Ingen av dem har velat ställa upp på en intervju. I samband med en rättegång 2010 konfronterades Tommy Stil Pettersson, ledaren för en av Hells Angels två avdelningar i Göteborg. Det var ju en del diskussioner med Erik Pålsson, jag ställde bara fråga. Kan du eller annan tänka på att prata med TV4? I början av 90-talet var det annorlunda. Ja, välkomna. Innan vi börjar den här debatten så ska vi fräscha upp minnet med en del av det som har hänt. I jakt på uppmärksamhet medverkade Hells Angels gärna i allt från nöjes till nyhetsprogram och dokumentärer. Filosofin är först och främst att köra motorcykel och umgås med de personerna som man själv väljer att umgås med. Va? Drivande var en 30-åring från Malmö med en vision. Att göra Hells Angels stort och mäktigt i Sverige. Han heter Thomas Möller och skulle under 10 år leda Hells Angels så kallade moderavdelning i Malmö. Okay. Thomas Möller visade sig ha rätt egenskaper för att föra fram organisationens budskap. Angriper man oss så har man gjort ett stort misstag. Och det måste vara det dummaste i hela världen. Även om du angriper alltså sådana som oss, du får, alltså det spelar ingen roll var du är, va? Vem du är, vad du gör, för folk kommer att jaga dig alltid. Va? Vi är allierade med så många andra grupperingar i samhället så att alltså, du kan inte göra någonting. Alltså, går du in och angriper oss har du stängt in dig i ett rum och du kommer satan ta mig inte ut därifrån. Under Thomas Möllers ledning förekom utpressning, blodiga uppgörelser och grova våldsbrott. Gång på gång klarade sig han och andra medlemmar undan utan att dömas. 2002 greps Möller efter att ha hotat en polis med ett hagelgevär. Inte heller den här gången ledde händelsen till något straff. I takt med att organisationen växte slutade Möller och övriga i Hells Angels ledning att visa sig offentligt. Visionen var uppfylld. Hells Angels hade blivit ett varumärke som var här för att stanna. När det gäller de här MC-klubbarna så är de ju kända för en hel del kriminalitet. I vart fall är det inte vår uppfattning. Vi ser en hel del narkotikahantering. Vi ser en hel del ekonomisk brottslighet. Det har mer och mer glidit över på ekobrott. Och det är en bedömning där det är mycket pengar att tjäna och kanske mindre risk att åka fast. Vi är på väg till ett av Tullverkets beslagsförråd i Stockholm. Och just det här förrådet så ligger det 11 miljoner cigaretter. I det här fallet så verkar det vara så att åtminstone en del av cigaretterna skulle gå till Hells Angels. Och vi kan väl misstänka då att det är för att finansiera den verksamheten och de personer som ingår och är medlemmar i Hells Angels. De här cigaretterna är piratkopierade cigaretter. Så att här har man ju från då huvudmännen beställt de här cigaretterna hos företag i Kina som ägnar sig åt att piratkopiera olika varor, bland annat cigaretter. Under 2009 fick tullen tips om att en grupp män höll på att lossa kartonger ur en container i Sätra industriområde söder om Stockholm. 4 personer greps på bar gärning när de höll på att stuva in kartonger i 2 hyrda lastbilar. Tullen inledde brottsutredning och påbörjade en jakt efter ytterligare gärningsmän och cigaretter. Så att vi spårar containern och ganska snart så inser vi att den har kommit in i Stockholms Frihamn den 23 juni. Det är en container som har kommit med fartyg från Kina och sändningen deklarerar att innehålla möbler. Vi kan då se att den som är vd för företaget sitter också som vd i ett annat företag och det företaget har samma dag anmält och förtullat in en container med möbler. Och den sändningen, den containern gick till ett lager i Järfälla. Vi åker
den 24 juni ut till det här lagret i Järfälla. Men kan konstatera att lagret är tomt. Vid förhör med personal som jobbar på det här företaget så säger de att bara några timmar innan tullen kommer till platsen så har ett antal personer lastat in alla kartongerna i hyrbilar och försvunnit från platsen. Tullen försöker spåra de hyrbilar som har använts för att frakta iväg cigaretterna. Olika vittnesmål leder till en Statoil-mack i Råsunda. När tullarna begär ut övervakningsfilmerna från macken syns flera intressanta personer. En av dem heter Henrik Johansson och är 35 år gammal. En annan är jämnårige Mika Ojanen. Ytterligare en som också varit inne på macken är 28-årige Fredrik Åberg. Samtliga tillhör Hells Angels i Stockholm. Johansson och Åberg är fullvärdiga medlemmar medan Ojanen ingår i undergruppen Red and White Crew. Tullarna vet mycket väl vem Fredrik Åberg är. 3 år tidigare greps han på bar gärning i Sveriges hittills enda kända fabrik för illegala dopningspreparat. Det var i början av 2006 som tullen gick in i en källarlokal till ett vanligt hyreshus i Årsta söder om Stockholm. Här tillverkades miljontals dopingtabletter som sedan såldes via internet. Vinsten beräknades till miljonbelopp. I lokalen fanns dessutom ett lager av lättare och tyngre vapen. Allt från fjäderbatonger och tårgas till pistoler och automatvapen. När Fredrik Åberg nu, 3 år senare, dyker upp på Statoils övervakningsfilmer hoppas tullarna att han ska kunna leda dem vidare till den andra cigarettgömman. Vi påbörjar spaning efter den här personen som nu då är en fullvärdig medlem i Hells Angels. Samtidigt som vi kartlägger hur långt man kan ha färdats med de här hyrbilarna och få träff på en lagerlokal i Solna. Lagerlokalen har egen videobevakning och när tullen börjar titta på filmerna hittar man de bevis man letat efter. Männen från Statoil-macken har varit på lagret och lastat in mängder av stora, tunga kartonger i ett förråd. Vid husrannsakan i förrådet hittas ännu fler pirattillverkade cigaretter från Kina. Tillsammans med det första fyndet i industriområdet i Sätra har tullen nu beslagtagit 11 miljoner cigaretter. Det är en fjärdedel av alla smuggelcigaretter som beslagtogs i Sverige under 2009. Även hemma hos Fredrik Åberg görs husrannsakan. Flera värdefulla föremål tas i beslag, bland annat en klocka och en tung halslänk, bägge i guld. Dessutom hittas en del av det som tros vara vinsten från tidigare cigarettaffärer, 480 000 kronor i kontanter. Men trots framgångarna i utredningen tror tullen att det man upptäckt bara är toppen av ett isberg. När vi kartlägger då den här importverksamheten från de här två företagen så kan vi se att de har importerat 6 stycken container med möbler från Kina. Och vi misstänker att samtliga de sändningarna har rört sig om cigaretter. Och det gör att vi tror att de har smugglat in minst 50 miljoner cigaretter. Och har tjänat någonting mellan 10-15 miljoner kronor netto. Här är det ju verkligen fråga om organiserad brottslighet som genererar stora summor pengar för de här kriminella grupperingarna. Och vi har ju konkreta bevis på att de här pengarna används för att finansiera både vapensmuggling och dopningssmuggling. Målet för de kriminella gängen är att få ut sina varor på marknaden så fort som möjligt. Förutsättning för det här är att företag inom den lagliga sektorn köper upp godset. I Göteborg har länskriminalpolisen identifierat en av de platser där personer med koppling till Hells Angels och andra nätverk misstänks ha fått avsättning för stora partier illegala varor. Inte bara smuggelgods utan även sånt som stulits från lastbilstransporter. Nu ska vi åka ut till ett område som i Göteborg kallas för Partihallarna. Där det finns olika grossistföretag
en central plats för framförallt godshantering. Den legala framförallt, men den legala marknaden är ju den som suger upp det illegala godset. Ja, den här platsen då har ju fungerat under många år som en omlastningsplats och en transportplats, lagerplats för gods som har tillgripits i olika sammanhang här. Medlemmar och supportrar till Hells Angels i Göteborg har under senare år åtalats för storskalig hantering av stöldgods, bland annat tusentals jeans och byggvaror. Vilket gods det handlar om och varifrån det kommer ter sig mindre intressant för de kriminella gängen. Det viktiga är att det går att sälja och ge stor vinst. Ja, det är enorma belopp att handla om det. Ibland tror man att man köper det man kallar för momsfritt. Då kan man ju ställa sig frågan var det momsfria kommer ifrån. Han gick in på macken. Nu kommer han ut med hästsvans. Långt hår i den här svans. Mannen på bilden är 42-årige Jörgen Eriksson, ledare för Hells Angels avdelning i Luleå. Under 2008 blev tullen och andra myndigheter intresserade av honom under Operation Gränsland. En insats med målet att få stopp på omfattande oljesmuggling i norra Sverige. Jörgen Eriksson och andra hade åkt skytteltrafik med transportfordon över gränsen till Finland. Vid varje tillfälle hade de tankat tusentals liter skattebefriad brännolja. Oljan förde de in i Sverige och sålde till villaägare och andra, utan att redovisa affärerna och utan att betala skatter. Hells Angels-ledaren Jörgen Eriksson i Luleå dömdes 2009 för smuggling, grovt bokföringsbrott och olovlig förflyttning av punktskattepliktiga varor. Straffet blev fängelse i 2 år och 5 månader. Åklagare Aino Alhem lyckades därmed övertyga domstolen om att Jörgen Eriksson och hans medhjälpare ägnat sig åt en välorganiserad och systematisk brottslighet. Det sammantagna antalet liter så kom åtalen att omfatta sammantaget 4,4 miljoner liter brännolja. Med försiktig bedömning har de gjort en vinst med drygt 9 miljoner kronor som har hamnat i fickan. Om man säger den här kriminella kärnan, de här nätverken som sysslar med de avancerade brotten, i grund och botten det är samma personer som återkommer i alla utredningar. Vi vill ibland dela upp dem på att den grenen utövar den typen av brottslighet och den grenen utövar den typen av brottslighet. Men det bryr sig inte de kriminella om. Utan det viktiga är att ge pengar. Stora pengar. Så Hellchase har ju många år haft en strategi att tala om att vi är ingen kriminella. Vi är en vanlig MC-klubb. Det här är ju ett led i att visa upp en verklighetsbeskrivning som vi från polisens sida inte delar. Till grunden. Wallander, Kuriren. Söndag klockan 9 i TV4. Vi har tappat alltså allt vad det heter tron på svenskt rättsväsen. Har ni gjort det som vi har tappat det totalt, för det finns ingenting. Vi får inte rätt någonstans. Vad det än är solklara fall. Vi har alltså så mycket advokater och jurister med oss i detta landet. Ska det skipas rättvisa så kan vi inte göra det med rättsliga medel i Sverige. För det fungerar inte för oss. Likhet inför lag gäller inte, va? Så Hellchase har ju i många år haft en strategi att tala om att vi är ingen kriminella, vi är en vanlig MC-klubb, vi sysslar inte med kriminalitet. Man har också försökt sprida bilden av att vi är väldigt humana, man bjuder in grannarna på kaffe och man har vad jag skulle vilja kalla en charmoffensiv. Och det är säkert så att för grannen som blir inbjuden på kaffe är det ju ingen fara, men man ska också klart för sig att det här är ett led i att visa upp en verklighet eller en verklighetsbeskrivning som vi från polisens sida inte delar.
Och sen bara lägga den här bredvid alltså. Ja, precis. Vi ser att den blir grön. Ja, nu vart den grön. Du ser, det här var inte så svårt. Anders Silén är en motorcykelentusiast som leder den fristående MC-klubben White Knights i Uppsala. Anders Silén är också partiledare för Frihetspartiet. Här är han i början av 2010 på väg in i TV8s studio för att medverka i programmet Aschberg. Hej Anders. Hejsan, Anders Silén. Hej Björn. Jag är redaktör på Aschberg, hej. Jamen. Tjena. Hejsan, Håkan. Anders Silén. Välkommen. Tack så mycket. Hej, Grimberglund, producent. Välkommen. Tack så mycket. Tror du kan snygga till min fläta? Ja. Kanon, jätteschysst. Kör han, spinner han på som alla andra, vad heter tidningar? Så då kommer han ju att driva rätt så mycket på att det är medlem i Hells Angels som i den här sammanslutningen. Det vet jag ju inte, va? Att man kan binda den biten, va? Men jag blir lite förvirrad då, för att jag trodde att jag var här som representant för Frihetspartiet. För jag är ju inte medlem i Hells Angels, kan svara för vad de gör eller inte gör. Strategin idag, det är att lyssna och svara. Och sen så har jag väl kanske några punkter som jag personligen vill lyfta fram ur, vad heter det, Frihetspartiet. Men det viktigaste är att vi kommer på mattan och syns. 7, 6, 5, 4, 3. Välkomna tillbaka till detta direktsända program från TV8-huset i Stockholm. Vi börjar med en kort presentation av Frihetspartiet. Varsågod. Stoppa polisens trakasserier av MC-gäng. Det var Frihetspartiets stora fråga när de samlade ihop de 1500 namnunderskrifter som krävs för att bilda ett politiskt parti. Ja, välkommen hit, Anders Sillen Silén. Nu, ni är ju ett missnöjesparti för ett litet särintresse. Ni är två av styrelseledamöterna i Hells Angels medlemmar. Det är klart att det är ett särintresse. Ja, fast tittar man på ett partiprogram så tror jag att det tilltalar mera massan än just bara särintresset. Ni kommer säkert få mer utrymme i medierna. Jag förmodar det. Kanske inte så ni kommer in riktigt över 4%-spärren, men ni kan ju försöka. Jo, definitivt. Om en liten stund, mina damer och herrar, ska vi berätta mer om den svenska satsningen på att Azerbaijan ska vinna Eurovisionsslaget i finalen. Nej, vad heter det? Jag hade nog, jag vet inte, jag trodde nog att jag skulle bli tuffare grillad om jag skulle vara riktigt ärlig. Men nej, jag tycker det känns okej. Okay. Vilken fråga befarar du mest som du inte fick? Jag trodde nog att man skulle rida rätt mycket på kopplingar. Och det är ett ord som jag liksom är lite, jag vet inte, jag själv är lite nyfiken på vad man egentligen menar med ordet koppling. Så det hade jag velat liksom fått verifiera. Så det var lite... Vad menar du då, koppling? Jo, du vet att så fort man skriver någonting om någon, precis som man gör nu, så säger man Anders Silén med koppling till Hells Angels. Och då blir jag lite så här, vad betyder kopplingen? Betyder kopplingen att vi träffas och säger hej? Eller betyder kopplingen att vi är... Att vi åker under samma flagg eller att vi har affärer ihop. Vad betyder kopplingen? Sen kanske man inte har du kopplingar till om man skulle använda det? Man säger så, det beror på vad du menar med koppling. Förklara. Nej, men du måste förklara vad du menar. När du säger ordet koppling till mig, då måste du säga så här. Koppling, då menar jag det här. Och då kan jag svara dig mer rättmätigt. Va? För koppling kan ju betyda så mycket. Så ringer någon på en gång. Ja. Hallå partikamrat. Tack. Ja, ah, det känns gud. Det bara rasar. Jag stod och igång telefon nu, vet du. De står och filmar mig fortfarande. Vad heter det? Det bara rasar i en sms i telefon nu. Nej, men vi hörs av snart. Ha det gott, hej. Vem var det som ringde? Nu var det min partikamrat Dragisa. Mannen som ringde heter Dragisa Lapadadovic. Han är promedlem i Hells Angels MC i Helsingborg. Dragisa Lapadadovic sitter vid tidpunkten med i styrelsen för Frihetspartiet. Det är ju även den fullvärdige Hells Angels-medlemmen Mikael Blomdahl. Det var de som tillsammans med andra ledamöter valde Anders Silén till ledare för Frihetspartiet. Men den verkliga initiativtagaren till Frihetspartiet var en annan person. Jag heter Peter Skärva och jag har förekommit inom bergkulturen i 35 år. Och i höstas kom jag underfund med att jag skulle vilja starta ett politiskt parti på grund av förföljelserna från polisen i första hand mot MC-kulturen som accelererade allt mer.
Man har full rätt som polismyndighet att bekämpa brottslighet som bygger på konkreta brottsmisstankar. Men för att en enskild medlem i en klubb gör sig skyldig till någonting så har man absolut ingen som helst fog att förfölja en hel MC-klubb för det. Det är diktatörfasoner och ingenting annat. Polisens resurser ska skäras ner och det är ju därför att man vill kunna bedriva sin verksamhet ostört. Man säger ju också då att det ska vara förbjudet för polisen att trakassera vissa grupperingar och sånt där då, va? Och det är ju också därför att man uppenbarligen är påverkad och störd av de aktiviteterna som polisen ägnar sig åt. 2007 blev hon ett rikskänt ansikte när hon som åklagare själv drabbades av de kriminella gängen. Brödraskapet Wolfpack sprängde delar av hennes bostad i samband med att hon skulle väcka åtal mot flera av gängets medlemmar. Som polischef har Barbro Jönsson gått i polemik med Frihetspartiet som hon menar har bildats på grund av att Hells Angels känner sig allt mer pressat av myndigheterna. Jag tror också att det är ett led i just Hells Angels försök att bli rumsrena. Att man vill visa på att man är ingen kriminell organisation. Det är ju det som, erfarenhetsmässigt så är det som gör dem mest upprörda när man säger att de är en kriminell organisation eller en organisation av kriminella. Goddagens. Jag heter Anders Silén och jag är partiordförande i eller partiledare i Frihetspartiet. Och vi från Frihetspartiet lägger in en polisanmälan på Barbro Jönsson. Ja. Kan du ta dörren där bakom? Ja. Är det i Västra Götaland? Ja, hon har ju, det här uttalandet som det här hänvisas till då, ligger ute på nätet över hela världen då. Ja. Anledningen är det uttalande Barbro Jönsson gör bifogad artikel. Frihetspartiet är tecken på Hells Angels desperation. Och jag vet inte, jag har inte läst i min partiprogram i alla fall att Hells Angels är med här. Polisanmälan handlar om en artikel som skrevs i News Globe där man inte liksom har förstått att Frihetspartiet är ett politiskt parti. Man försöker förknippa oss med kriminalitet och även försöka förknippa oss med ett utpekat MC-gäng istället för att se att vi är ett politiskt parti som strävar att gå in i riksdagen. Hon kanske kan presentera sig själva. Carina Kutti. Jonas. Peter. Peter. Mannen med solglasögonen är 44-årige Peter Mattisson. Han är en av de äldsta medlemmarna i Hells Angels Stockholmsavdelning. Mattisson är också kriminellt belastad. Han har dömts för bland annat vapenbrott och bankrån och avtjänat flera år i fängelse. När Frihetspartiet håller möte i Stockholm är Hells Angels-medlemmen Peter Mattisson där tillsammans med partiledaren Anders Silén. Dela ut flyers eller vad som helst, eller dela ut valsedlar eller precis allt. Min dotter fotfolk alltså. Ja. Jag växte i hennes ögon. Ja. Det här var innan jag åkte till Hamburg så bara pappa, jag säger så stolt att det är parti och de vill testa pedofiler. Jag kommer stå med på valsedeln. Pappa, jag älskar dig. Fan vad skönt. Men det var ett konfliktrelaterat mål. Så det är okej? Okej eller okej, men det förstår jag lite. Inom MC-klubbar. Ja, det är en fruktansvärd händelse. Du är livrädd, du är rädd för ditt liv. Ni förnekar samhället på en hel del punkter, men ni använder bara det som passar er. Med vilken rätt gör ni det? Ja, men det är inte riktigt rätt det du säger heller. Va? Det är klart att om man blir skadad så går man till sjukhuset. Det kan vi vara överens om. Men vi är ingen belastning för samhället. Vi utnyttjar inte samhället. Definitivt inte.
Två medlemmar i Hells Angels Stockholmsavdelning, Fredrik Åberg och Henrik Johansson, lastar in miljontals smuggelcigaretter i ett förråd i Solna sommaren 2009. De döms senare till fängelse för grov olovlig befattning med smuggelgods. 35-årige Henrik Johansson berättar under rättegången att han var sjukskriven samtidigt som han deltog i smugglingsaffärerna. Jag tänkte bara fråga dig lite, vad gör du för någonting? Jag är sjukskriven. Jag jobbade på NFB förut som flyttgubbe och möbelmontör för flera år sedan. Sen har jag varit sjukskriven i 8 års tid nu. Och sen har Försäkringskassan skickat mig till Nynäshamn på deras utredningsklinik där i 2 veckors tid. Och så nu är jag sjukskriven till 65 år. Så, 65 år. Och sen går jag i pension. Inom Hells Angels-sfären har anmärkningsvärt många personer fått ut stora belopp i sjukersättning genom åren. Det tyckte den nybildade enheten inom Försäkringskassan som ska motverka fusk med bidragssystemet. Alltså om du klarar av att kasta över disken på ett postkontor med en AK5 i handen och bära ut en säck med pengar, så nog har du arbetsförmåga då som gör att du inte ska vara sjukpensionär. Sen 2008 har Försäkringskassans fuskutredare avslöjat att 20 medlemmar inom Hells Angels och undergruppen Red and White Crew har lämnat oriktiga uppgifter i sina ansökningar om sjukersättning. Totalt har nästan 9 miljoner kronor krävts tillbaka. Den Hells Angels-medlem som har krävts på störst belopp är Thomas Möller i Malmö. Under 10 år har han fått ut cirka 2 miljoner kronor i ersättning med hänvisning till bland annat ryggont. Till skillnad från många av de andra medlemmarna valde Thomas Möller att överklaga Försäkringskassans beslut. Sommaren 2010 fick han rätt och förvaltningsrätten underkände miljonkravet från Försäkringskassan. En ny prövning väntas nu i kammarrätten. Våren 2009 skrev Thomas Möller ett öppet brev till allmänheten där han anklagade myndigheterna för att driva en hetsjakt och tillbakavisade alla anklagelser om bidragsfusk. Brevet skrevs tillsammans med Peter Skärva, ordförande i det politiska partiet Frihetspartiet. Ett parti som ofta tagit Hells Angels i försvar, men som samtidigt säger sig stå utan koppling till organisationen. Ja, men Thomas Möller har ju ett antal expertutlåtanden och har haft samtal med förtroendeläkaren också som har godkänt det ju innan. Så att det är ju återigen en grej i samband med förföljelse mot MC-klubbarna. Man har specialstuderat honom och efter 10 år underkänner det. Frihetspartiet vill avskaffa systemet med Försäkringskassans förtroendeläkare, alltså särskilda läkare som granskar de intyg som ligger till grund för själva sjukskrivningen. Alltså, vi har ju alltså, försäkringsmedicinska rådgivare som det heter nu för tiden, men de har ju kallats för förtroendeläkare förr i tiden. Och det är ju de som är, det är läkare som är med och gör arbetsförmågebedömningen, om vi säger så, som kan stödja oss i det. Varför ska det sitta en utredare och en förtroendeläkare på en post som gör att man kan underkänna specialister och sin intyg? En specialist är en specialist. Vill man inte godkänna hans intyg, ja, men då får man ju frånta han läkarlegitimationen. Gynnar inte er politik bidragsfusk? Ja, men vi är också ett frihetsparti, så att någonstans måste man också lita på människor. Det är alltså, det är ett försvinnande litet antal som till oerhörda kontrollsummor lyckas lura till sig lite pengar. Det är ungefär som ett svinn i ett varuhus, eller någonstans får man acceptera ett visst svinn för att tjäna väldigt mycket i andra änden. Myndigheternas skärpta granskning av Hells Angels har fått effekt. Under 2010 kom det in betydligt färre ansökningar om sjukersättning till Försäkringskassan från medlemmar och supportrar. Antingen har de blivit friskare, eller så har återkraven och bedrägeriåtalen avskräckt. Du tjänar ju inga pengar. Vad lever du på? Nej, jag tjänar inga pengar eftersom jag inte får sjukersättning som jag har rätt till också enligt läkarintyg, och det kan man kanske härleda till samma saker som resten. Men vad lever du på om du inte tjänar pengar?
Det har inte tjänat på de senaste 10 åren. Eller, vi har en gemensam ekonomi som jag klarar mig på också. Vi är ett vanligt folk, lever fattigt. Göteborg, våren 2009. Hells Angels arrangerar en stor fest. Polis och kronofogd är på plats för att kontrollera besökarna och utmäta tillgångar om någon visar sig ha skulder till staten. En av dem som besöker festen är 47-årige Mikael Johannesen, även kallad Mega. Som vicepresident i en av Hells Angels 2 Göteborgsavdelningar tillhör han organisationens kärna. Mikael Johannesen vet inte om det, men om bara några månader kommer hans vänner inom Hells Angels att vända honom ryggen. Hans berättelse i Göteborgs tingsrätt vittnar om en organisation där ingen går säker. Det knackar på dörren och då öppnar jag och då står Mikael i mitten och så står runt om honom. Och Mikael säger till mig att jag är inte med i klubben längre. Jag bara som, vi pratar sen, jag bara som de säger. Jag var livrädd, jag var jättetorr i mattorna, jag skakade. Ja, det är en fruktansvärd händelse. Du är livrädd, du är rädd för ditt liv. På sensommaren 2009 blir Mikael Johannesen uppmanad att infinna sig på ett möte. Anledningen får han inte veta, men han känner att det är något som inte stämmer när han kör den väg som han åkt så många gånger förut. Jag hade en väldigt, väldigt otäck känsla i magen hela dagen. Vad var det du var orolig för? Ja, alltså det har hänt saker inom Hells Angels. Det är ju liksom du är en hittad medlem som de har hittat död, Nalle. Fredrik och Molly är ju borta fortfarande. Det är ju inte konstigt man är orolig. Okej, var du orolig inför det här mötet att det skulle hända dig någonting? Ja, det var. Inne på gården möts Mikael av tystnad. Någon pekar på mötesrummet som ligger i en källare. Där nere väntar de fullvärdiga medlemmarna. Och när jag kommer ner dit så ställer sig upp och så med bask stämma säger att jag är out. I princip så betyder det att du är hatad av klubben. Du ska få stryk varje gång då någon ser dig. Kan man säga i princip fredlös? Är det det? Ja, det är milt sagt. Efter att Mikael Johannesen fått besked om att han är utesluten uppmanas han att gå till en annan byggnad. Där väntar en promedlem med en tatueringsmaskin. Jag får sätta mig ner på en stol och där sitter och får jag lägga upp armen och där tatuerar man bara rakt upp och ner. Så han skriver out och datum över den här affa-tatueringen? Ja. Och, alltså jag vill ju bara därifrån. Jag gör bara som de säger, för jag kommer därifrån levande. Det är så jag tänker. Mikael Johannesens rädsla bottnar i att han själv varit med om att utesluta andra medlemmar ur Hells Angels. 2001 dömdes han och 4 andra till 2 års fängelse för att ha bränt bort en Hells Angels-tatuering från en promedlems underarm. Nu, 8 år senare, är det alltså han själv som får känna på vad det innebär att få Hells Angels emot sig. Efter tvångstatueringen åker flera medlemmar hem till honom och hans fru och tar alla föremål med koppling till Hells Angels, även en guldlänk som hans fru har gett honom i present. Efter det här sker flera mystiska händelser som polisen ännu inte har lyckats klara upp. Parets båtar blir stulna, liksom en motorcykel som tillhör Mikaels fru. Och därefter brinner parets nybyggda villa upp. Ytterligare en tid senare, i början av 2010, utsätts Mikael för beskjutning utanför sin lägenhet i Göteborg.
I rättegången som hålls i Göteborgs tingsrätt åtalas sex av Mikael Johannessens före detta vänner inom Hells Angels. Jättesvårt och liksom helt plötsligt så ens bästa vänner helt plötsligt hatar en och jag vet inte varför. Och jag har aldrig fått någon förklaring heller, så att jag är bara helt enkelt livrädd och jag vill bara därifrån så fort som möjligt. Två av dem döms till korta fängelsestraff. Fyra frias helt. Att Mikael Johannessen själv hade godkänt Hells Angels interna regler bidrar till de milda domarna. Ända sedan Mikael Johannessen och hans fru valde att gå till polisen har de levt med ständigt livvaktsskydd. Polisens bedömning är att det finns en akut hotbild från Hells Angels. Att det är på det viset antyder en hälsning från Frihetspartiets ordförande Peter Skärva i Kristianstad. På sin hemsida hänger han ut Johannessen med namn och bild under rubriken En tjallares ansikte. Texten avslutas med ett citat: "May you rot in hell and never ever feel safe." Må du ruttna i helvetet och aldrig någonsin känna dig trygg. Ja, men jag skrev också och relaterade det till en låttext. Men vad menar du med varför sätter du ut en sån här text? Den relaterar till en högst personlig åsikt som vi som privata människor måste ha. Och den åsikten att han ska aldrig vara säker, eller? Det är en låttext. Jag skriver inte ens att den är min åsikt i den biten. Hells Angels visar hela tiden upp två bilder. Å ena sidan vill man berätta att man är en välstrukturerad, nästan militärisk internationell organisation som inte drar sig för att ta till våld. Det är den bilden som gör att västen och ryggmärket är en fördel för de medlemmar som sysslar med kriminalitet. Alltså man har ju ett våldskapital som idag innebär att man behöver inte uttala hot eller någonting. Det räcker med att de här personerna dyker upp så förstår folk vad det handlar om. Strålande affärer och stora pengar. Som vi har visat är det just det som är målet för många av Hells Angels medlemmar. Och pengarna kommer i stor utsträckning från människor och företag utanför den kriminella världen. Insmugglad dieselolja, piratcigaretter, stöldgods, byggtjänster och annat säljs till vanliga människor och vita verksamheter. I de affärerna är en trevlig framtoning bättre än en farlig. Att enstaka individer begår kriminella handlingar kan vi acceptera. Så länge det inte är vissa former av brott, då åker de också ut. Vad säger du, mord? Ja, det är bra helt och hållet på omständigheterna. Men i regel så brukar det väl inte bli något problem, för då sitter man inne i 12-15 år och är förmodligen inte medlem efteråt. För exempel Hells Angels ledare i Danmark kan ju ha suttit inne för mord. Mm. Men, det inget... Men det var ett konfliktrelaterat mord. Så det är okej? Okej eller okej, men det är förståeligt inom MC-kulturen. Jag tror inte att den enskilde medborgaren ska vara rädd för varken Hells Angels eller någon annan MC-klubb, men de utgör ett hot mot samhället. Det är ju en etablerad kriminalitet som utgör ett hot mot samhället på sikt. Är ni en samhällsfara på något sätt? Nej, definitivt inte. I nästa veckas Svensk Maffia handlar det om hur ungdomar